klappade på mig här. Vi får kolla om Öster är nästa debatt. Här är läget! Men kolla kapningen då! Nej, det är en kap. Ja, men det är ju Schumacher. Ja, det är ju Battiston Schumacher. Han tar ju inte boll, målvakten. Oh! Det är faktiskt Tommy en liten... Schumacher står upp i vakt efter att ha sett en kapning. Det är faktiskt en liten Schumacher. En liten, det är ju förjävlig. Kolla där! Kolla, det är ju liksom en championship-tackling. Ja, det är det. Nabil Besara är det som får den här smällen. Han måste ju få rött för kappen. Jag tror att sådana situationer släpper domaren när han väl har låtit den gå. Det är jag rädd. Och det gjorde även domaren i den matchen, va? Eller hur? 82, på Battiston. Ja. Det blev väl ingenting? Nej. Kan vi få lite fler bilder? Finns det att få på den här situationen? För att det går ganska snabbt när han väl har dragit iväg bollen. För att den tacklingen... Vad han heter målvakten i Kajtoff, va? I Jönköping. Nu ska vi se lite jätteslåmat. Den här fina nick från spelningen. Straff. Ja, men alltså... Ja, visst är det straff. Anton Kajtoft. Ja.